Men jag kan inte hela halleluja. Kör lite. Vi är hemma hos Dan här. Tjena Dan. Så ja, fina miner. Här är Adam. Tjena Adam. Tjena. Vad ska du spela för oss idag? Jag tänkte spela en liten halleluja då. Ja, få höra. Like this, therefore the fifth. Ja, jag spelar fel. Kan du höra bra? Ja, nu ska vi börja om.